En viktig fråga här. Vad är det ni lägger under skidorna idag? Universalklister. Och du menar att det är det som ska ge seger? Ja, det är det. Universal. Gustav Gullholm från Jakobstad. Grattis Gustav. Från Bosund. 646. Och så har vi 697. Och det är André Kjellman. André Kjellman. Så har vi en liten manöver här på upploppet. Heja, heja. Det är Hippo som stör dem på upploppet. Vem vet, det är Hippo som har varit i vägen. Man vet inte. 546. 546 är Sara Holm som kommer i mål. Duktigt passtagande. Så har vi 509 som är Jan-Anders Björnvik från Larsmo. Heja Jan-Anders! Och där går han i mål. Thank you.
ser ut att vi startar vågen. Vi ser inte någon person där, men där är en del unga flickor. Här har vi 619. 619. Som är Tobias Salsten från Jakobstad. 64 inne på mållinjen. Elin Lindell, Edsevö. Nu är 98. 98 är Benny Sandström som gick i mål. Som är fina utvåtningspriser att vänta. Och där gick många skidåkare i mål i den här äldre pojkklassen. Nummer 7, Niklas Bjorn. Det är också en liten duell här i den här yngre klassen, 568. Var det nog mycket vackare ute på det? Simon Kies, som jag redan utlovar en gång för att passera strax. Och så har vi Elisabeth Nylund i mål också. Var du först också i mål så du vann bästpriset? Ja. Ja. Du tror precis att du var det. Ja, inte var någon som var det. Vad hade du som nästa mål? Vad hade du för nummer 21. Nummer 21. Det är Johannes byggmästare från Kronoby som går i mål. Och i den lilla klassen så kämpar man för att nå den här godispåsen eller rattningspåsen. Och så nummer 1. Erik Abel från Kronoby går i mål. Och 428. 428. Heja, heja! Det är 170 som är Kim Hanningsvall mycket mål. Och så har vi Carl-Wilhelm Stelman på 153. Duktigt, den 40 mål och så med. Heja, heja! Josefin Lindqvist inne vid mållinjen. Där har vi det många 28-åringar som har kämpat sig runt den här 5 kilometer. Där har man ju varit bra före, man har fått balla service, allting har funkat. Det är inte så hemskt, vädret är relativt bra. Men vi har säkert gjort ett dagsverk i sig och det ska belönas. Så applåder publiken, heja på dessa små. 109 på vinnarna mållinjen var Janne Björklund. Och i lilla klassen så går Värnman Petra in. Petra Värnman, heja heja, det var duktigt. Hur tycker du att det gick? Bra. Var det något problem under loppet eller visste du att du skulle vinna? Ja, no, jag tänkte att jag skulle vinna. Så. Du var inriktad på det? Ja. Håller du på med några andra idrotter än just skidåkning? Vad har du för framtidsplaner här? Kommer du att ha en tävling framöver nu också? Jag vet inte. Du kommer inte att delta till exempel i FSS-mästerskapen? Ja, vet inte. Så du är inte riktigt en sån här skidåkare som ofta är på tävlingar? Ja. Okej. Okay. Nu ska jag låta dig gå tillbaka till dina kläder och klä på dig. Och jag önskar dig lycka till också i fortsättningen. Transmas, hur känns det? Nå, no, inte vet jag. Nu är väl bra. Lite kallt är med det här. Lite kallt om halsen. Nu är det väl roligt. Har du utfört ditt värv för dagen? Ja, det blev ett litet missförstånd i det, men då. Nu är väl nog rätt som har kransen. Vad var det som hände? Men jag vet inte. Det kom så hårt så det var lite svårt att se vem vi var med. Men nu har rätt flicka i alla fall fått kransen. Ja, nu har du det. Okej, tack ska du ha. Så ska vi övergå till dagens kranskulla. Vad heter du? Nina Kjellin. Hur gammal är du? Jag är 14. Jag skulle 15 år. Har du själv deltagit någon gång i barnens vasalopp? Ja, jag har nog varit flera år. Hur har det gått för dig? Nå, jag tror som bäst har jag varit sjunt, skulle jag säga, för 2 år sedan. Det är väldigt bra placering. Men vad anser du om det här systemet som vi har nu för tiden? Är det då inte någon deltagning? Ja, det tycker nog det är bra för att vi behöver inte jämföra. Och du har utfört ditt värv och delat ut kransen idag också? Ja. Vem var det som du delade ut? Var det kanske den här Magnus Nyman? Ja, Magnus Nyman så hette han. Ja. Okej, okay. Jag tackar er. God fortsättning på dagen. Tack. Var kommer du? Långväga gäster från Åbo. Vad heter det? Det är en internationell tävling det här, det är det. Jag har sett att det finns. Och nu har du varit med och tävlat. Men härifrån så gott som. Fick du någonting när du kom i mål? Åtminstone hade det varit det under de här 8 åren som det har pågått.
Fick du någon påse? Vad fanns det i påsen? Och här har vi 96. Heja på nummer 96 som är Stalo Gabriel som gick där i mål. Varför får du då? Under många år som jag har stått här och försöka räkna upp. Hade du bra blid då? Det är en som kommer i mål. Är det pappa som har vallat? Bra. Bågen här. För då var det bra vallat. Det är bara sämre. Ska vi se hur han står det. Tack för din tid. Och två när det gäller bågen. Hej, hej. Ska jag ha korv? Nu är vi årgången på korven. Ja, här är lite i skraten, men att det är nog på gång. Det är på gång. Du räknar med att du ska sälja korv här idag? Absolut, det kommer att gå säkert bra. Hur många sidor har ni ställt till mig? Hör du, vi har nog så här räcker till åt allihop. Ja, tack för det. Det ligger runt 100 kilo ungefär. Ja, små i. Hur har dagen gått? Det har gått bra, tycker jag. Tack, tack. Det är en positiv stämning. Jag tycker att allting har flytt väl hittills. Hur många barn har stått på startlinjen idag? No, anmälningen var ungefär 500. Det är något mindre än senast i år. Men att som vintern har varit så får man räkna med det något mindre än jord. Har det sett några malörer ute i spår eller har allting gått bra idag? Det kan jag inte säga. Jag har inte varit ute i spår. Jag har stått här i mållinjen. Men att jag hoppas att det gått bra. Mm. Har ni haft tillräckligt stor arrangörskap? Jo, vi har haft. Folk som vi har behövt har varit ställt av. Har du någon aning om hur mycket talkokraft som ligger bakom det här arrangemangen? Nu no, har jag aningar om det här. Jag kan inte säga hur mycket, mycket folk är engagerade. Mm. Är det allmänt lätt att få Lassenbon att ställa upp som talkofolk? Nu har jag gått bra hittills. Jag måste säga att folk har ställt upp och varit positivt i det här. Mm. Tack ska du ha. Stakning till mål och vi hejar för varje parstak. Heja! Heja! Heja, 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 heja. Och nummer 131, det var Åkevin Åkerlund som gick i mål. Och spårpatrullen torkar svetten. Men de orkar med Kevin ända in till målet. De enda kommer springande där med krans runt nacken över axlarna. Det betyder att hon vann hela tävlingen också. Men upp allra högst på prispallen. Och bland pojkarna Magnus Nyman. Applåder till Linda. Och Magnus Nyman, bergsprisvinnare bland pojkarna. Varsågod Magnus, inta din position bredvid Linda. Vi gör då, står Linda färdigt där hon står och vi plockar upp den andra åkaren, Anna-Lena Ekstrand. Och den tredje, Josefin Sandvik. Prisutdelare här är Peder Sören Edens Andelsbank. Och en applåd till Linda, Anna-Lena och Josefin. Tack så mycket flickor, då försöker vi med pojkarna. Och där har vi etta Magnus Nyman, bergsprisvinnaren, vinner också hela barnens Vasalopps pojksklass. Pratar vi om de äldre segern i hela tävlingen. Följande, Erik Storvall. Där kommer Erik. Hoppar upp på prispallen och blir premierad. Och sen Oskar Sjölund. Grattis Magnus, Erik och Oskar. Applåder och ett mycket gott lopp han har gjort, liksom många andra. Och då följer utlottningspris efter det här. Och då börjar vi med att räkna upp sex första barn som har gynnats av lotten. Och det gäller alltså skidor. Torsten Blomqvist, Viktor Finnes, Alex Kaltres, Simon Solvir,
Anton Mäenpää och Susanne Kors. Välkomna upp till prinspallen och hämta Fischer skidor. Torsten Blomqvist, Viktor Finnes, Alex Kaltres, Simon Solvin, Anton Mäenpää och Susanne Fors. Där prickar arrangörerna av er en efter en när ni kommer och så får ni bli och stå kvar med skidorna i händerna så ni blir förevigade på bild. Torsten Blomqvist, Viktor Finnes, Alex Kaltres, Simon Solvin, Anton Mäenpää och Susanne Fors. Men det är ju ingenting. Välkommen i mål. Välkommen i dag. Bra. Följde någon? 361 i den äldre klassen, Emelie Tjeck. Vad fick du sen när du kom i mål? Bra, Emelie. Vad fanns det i påsen? För att ordna sådana här tävlingar så behövs det en stor arrangör. Var skidorna bra av alla? Samarbetspartner. Kommer att komma med och vara med flera gånger? Tack för att du har. Regeringen här. Ja, det är jag som har hand om det i år. Hur mycket har ni kokat? Vi har kokat nog över 40 liter kaffe hittills. Och du tror att allting kommer att gå? Jag tror att vi får lägga på mera panna än så. Mm. Har du haft tillräckligt med folk som hjälper dig? Ja, Larsmoborna är alltid bra på det här talko. Vi bjuder friskt på kaffe och bullar här åt alla som går med västa. Och där har varit det typ av kunder också? Ja, men vi väntar den stora rusningen om 5-10 minuter när alla har gått i mål. Ja, lycka till och god arbetsledighet. Ja, tack.